Jag heter Filip Alexandersson. Alexander Weibel. Jag är regissör, dramatiker och scenograf. And in this production, I will be doing the circus direction. The extraordinary history of circus starts in the 90s and it takes us all the way back to the Stone Age. And we visit all these different important moments in circus history with a bit of humor and with our 5 incredible artists that we have on stage, representing different characters where they will be jumping in and out of different roles and taking us on this journey. Det här är en galen odyssé där vi börjar i modern cirkus, nutid, och så börjar vi forska oss tillbaka. Vi är med när nycirkusen startar på 90-talet och sen när Cirkör bildas ungefär. Vi leker det i alla fall. Och sen börjar vi leka 70-tals traditionell cirkus. Och så börjar vi berätta om en kärlekshistoria i ett cirkustält. Och sen fortsätter vi vidare ner till 1900-talet med Barnum and Baileys, The Ringling Brothers. Sen går vi tillbaka till den moderna cirkustidens födelse. De här tricksen har ju någon lärt sig redan från början. Det fanns ju innan. Så vi fortsätter borra bakåt och vi pratar om medeltiden, om narrarna och gycklarna. Och sen går vi tillbaka till romarna. Cirkus har vi hållit på med och sätt och vis i flera tusen år. För att det har man sett att folk även på stenåldern höll på med cirkusliknande saker. Och det är där vi slutar våran föreställning, längst tillbaks i människans tidsålder kan man säga. In the show there's juggling with both conventional objects like clubs and balls and maybe rings to coffee cups and plates. There's dance acro and acrobatics. There's both aerial tissue and some what we would call less conventional aerials. Det här är en familjeföreställning, anarkistiskt teaterberättande. Det bästa från teatern och det bästa från cirkusen. The show has some text. I think what's new for us or for many of us in this production is this much more theatrical approach. It's different and fun in a way that all the artists have many different roles. I think quite often in New Circus we work maybe without characters in that way, or so theatrical characters. People are maybe more themselves in an enhanced way or whatever, but I think bringing these two things together is going to be a lot of fun and will result in a very good show. Ja, jag har ju aldrig jobbat med cirkus så här tydligt och framförallt med artisteri på den här höga nivån som det är. Så det skiljer sig väldigt, väldigt mycket från det jag har gjort tidigare som kanske mycket mer handlar om känslor, om relationer, om text och lite sådana saker. Så det är kul att få gå inifrån och kanske lite mer ut till det fysiska uttrycket och ut till publiken. Vi kommer få hit lite folk från en skola som ligger här precis bredvid. De ska få titta på några scener och säga vad de tycker, vad de ser. Så vi försöker blanda in barn ganska tidigt i processen för att studsa mot dem. Ja, men det är viktigt att jobba med nära publiken tycker jag. För mig har det alltid varit viktigt att möta publiken tidigt. Det kan vara lite läskigt, man är inte klar. Men det spelar ingen roll, man måste liksom kasta sig ut ganska tidigt i processen. Och om man då också får möta den publiken man sen kommer att spela för så förstår man ganska intuitivt när man väl är där hur det här mötet fungerar. Och barn är en väldigt speciell och rolig grupp att spela för att de kommer kasta in kommentarer, de kommer gilla saker, man kommer höra, man kommer förstå det, någon blir kissnödig och måste gå. Det händer mycket i publiken på en barn- och ungdom- och familjeföreställning. Vi håller bara på att repetera nu. Sen kommer ju alla lyxmoment när man börjar klä den här i liksom fantastiska masker eller då i smink. Och det kommer vara extremt fina kostymer som håller på att sys nu i ateljéer. Och så en vacker scenografi och ljussättning. Den här föreställningen utspelar sig i ett slags teaterrum med en vacker teaterfond som är som operans målade fond. Men här kan allting hända. Så här står saker som vi kan låna in. Det kan vara en käpp som blir ett spjut. Och på samma sätt har vi musik och ljud. Vi håller oss inte helt i olika tidsåldrar. Men vi hjälper. Man kanske hör elefanter, man hör tigrarna. Man kommer känna de här djurens närvaro med hjälp av ljudbilder. Så min förhoppning är att när folk går härifrån då ska man ändå ha inom sig sett alla de här olika cirkusepokerna. Vi kommer att ha sett 20 hästar galoppera runt här. Fast det var i själva verket 5 skådespelare som gjorde det. Det kommer bli en torktumlare av
olika cirkusuttryck och olika tidsåldrar, epoker. I think what I would like the audience to walk away with is a bit of an understanding of how crazy actually this circus world is, how crazy it has been, the huge history it has. There's a lot of comedy in the show, so I hope that they can walk away happy and just thinking like, wow, I didn't know that circus was so big, that it had such a history, that it was so crazy back in the days, or that it is so crazy right now even. Jag hoppas att publiken lite omtumlade stapplar ut från den här föreställningen och känner att de har varit på en lekfull tidsresa som var galen, kreativ. Att de i bästa av världar kanske känner, jag skulle blivit cirkusartist ändå. I'm convinced that this is going to be great, so don't miss it.